Ne comprends même pas pourquoi. Hey, papa. Non. Men kolla om vår huvudvärk. Eller var klar nu? Nej, jag behöver en Lidl. En Lidl. Ja, det kommer. Ja, det var kul när du var China. Hur länge är det kvar på den där grejen nu? Jag vet inte. Jag var inte intresserad, jag kan inte ens. Det borde vara stor i lång tid det är kvar. Men inte där, den där är kvar i. En dag och 7 timmar, va? Ja, det är imorgon då, eller vadå? Ja, det är imorgon också, ja. Vad var det man skulle ta nu då? En porr, man skulle ta 15 porrgon, 15... Ja, vad är det nu jag tror att det får nu? Magikorp. Charmander, men de finns inte ens ute där. Jo, jag får 2 Magikorp i min licens och jag har en till efter. Jag får ju bara såna här. Men då fick jag en shiny. Nu får jag en. Ja. Jag tog han här uppe. Man såg han inte ens när han kastade bollen. Han hoppade upp. Han är så liten. Men jag får ju inte dem. Vilket chilla eller? Det kommer ju random Pokémons. Ja, det är ju slut snart så. Nej, inte Communes det. Nej, men de här Pokémon. Nej. Det är äggsaken och Stardusten. De här är kvar till 17.00, pappa. Idag, ja.
Ja. Klockan är inte ens... Klockan är bara 2. Bertil har fått en shiny, sa han. Mr. Mine. Ja, jag vet. Varför är det ingen ordning här nu då? Det har det ju alltid varit innan. Jag får ingen shiny. Det är bara för att vi är så stilla. Ja. Kommer vara sådana hela tiden. Hej, din raid. Din modkit som raid. Och sen har jag den. Ingen mer reggae? Nej. Fast det också kläcks det ändå. Det också kläcks det 2 5-or här om 1:54 minuter och 1:47. Charmander. Nu kommer de här igen, piloterna och de. En Magicom. Det ska nog vara regnväder om den ska vara ute mer. Det är en vattenpock och det är en fisk. En sån. En orm. Nej. En pip. Nej. Jag vill ha magical. Eller inte shiny, men jag vill ha magical. Magical.
Jag får ingen shiny bara för att jag sänder live på... Nej, bara för jag gör en video. Är en Porygon! Den ska man ta. Jag snabbcatchar. För jag är en kung. En shiny. Nu fick jag en shiny. Vad? Gasly. Spöke. Ja, men, ja, men man får ju vara glad liksom. Egentligen är jag inte ens jag glad, för jag har det. Oh my. Wow. Varför är alla så bra? Här var det många. Det var riktigt många. Det är antingen weed eller Rhyhorn och shiny. Nu missar jag nu. Det är 20.
Oh.